Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Är vi redo? Vi är redo. Vi är redo för avsnitt 118, ett extra intervjuavsnitt. Så är det. Och inte med vem som helst. Nej. Med oss sitter alltså Johan Hjertonsson som är vd för Latour, investmentbolaget ska vi tillägga. Ja, och Johan, ibland känns det som att du liksom prioriterar Latour före börssurr. Det känns så. Jag förstår att det är jobbigt, Henrik. Först och främst vill jag tack så mycket, Gabriel och Henrik, att jag fick komma hit, äntligen. Jag har ju tjatat i ett par år för att vara med här i Börsur. Du har tjatat och liksom ligger man på så blir det ju till slut. Va? Jag tänker slut. trägen vinner. Ja. Så att det är jättekul att du äntligen har liksom accepterat att få Latour få vara med här i Börsur. Detta är Börssurr. Där sitter Gabriel Mellqvist, Johan Hjertonsson, vd Latour. Och Henrik Mitterman som alltså tjatat på Latours vd, inte tvärtom, i 2 år för att få till den här intervjun. Varsågoda. Vi får börja med ett varmt tack. Kul att ha dig här. Tack. Tycker du om intervjuer och den delen av vd-skapet? Ja, jag tycker det ingår ju naturligtvis självklart i vd-skapet och jag tycker väldigt så generellt sett om att kommunicera och prata med människor och jag är väldigt stolt att berätta om det vi gör och så vidare. Så det får jag nog säga ja. Men jag tycker också det här formatet är trevligt, som jag har förstått det. Det är ju mer också ett samtal. Så att det är ofta i samtal mer värdena uppstår och det intressanta händer i mötet mellan Men det är det vi hoppas bra på och idag. intresserade människor. Att man lär känna dig och Latour och får en idé om vart ni är på väg. Ja, precis. Och Gabriel är ju känd för att vara den stora skeptikern. Och Henrik Mitterman har aldrig ställt en kritisk fråga i hela sitt liv. Är det så? Är det så? Gabriel Dysterqvist står för det. Men då är det bra mix med er båda då. Ja. Men den taskiga frågan är väl, man skulle ju kunna invända att Latour inte har gått så bra som man skulle vilja på sistone på något sätt. Hur är din liksom formbeskrivning? Nej, men det där beror på vad du lägger i begreppet går bra. Liksom, om du tittar på liksom aktiekursens utveckling sista 2 åren, ligger det något i vad du säger. Och det har ju att göra med värderingen av aktien, och vi har haft en hög premie och nu har vi inte det längre. Men det viktigaste för mig, hur går i huvudsak våra underliggande bolag? Och vi äger 17 bolag som ni vet, 7 stycken helägda och 10 stycken där vi är huvudägare på börsen. Och liksom i huvudsak så de absoluta majoriteten av de här bolagen utvecklas ju väldigt väl med stigande resultat och stigande omsättning. Vi noterade orderingångsökning på 13%. Ja, det tycker jag är ganska starkt. Ja, det får man säga. I den helägda rörelsen. Men samtidigt så ökar den helägda rörelsens betydelse för Latour. Och har gjort det kontinuerligt under din tid som kapten. Var ska det sluta? Nej, så det viktiga för oss är att ha en mix i en publik miljö, en börsportfölj och en helägd rörelse. Vi tycker kombinationen är väldigt intressant. Sen är det inte så viktigt om det är 30-70 som det var ett tag, eller om det är 40-60 som det är med nu, eller till och med 50-50. Men de kommer liksom alltid vara stora båda två i balans. Det kommer inte bli 90-10 eller någonting sånt, utan det kan variera över tid hur de utvecklas. Att äga bolag där man bestämmer själv så att säga och kan påverka mer och förändra. Nu antar att det är lättare att ändra i Svegon än i Sweco till exempel. Ja, men så är det ju såklart. Om du äger 100% av ett bolag så kanske det är lite lättare och lite snabbare att ligga på. Men vi är också väldigt vana i att agera i en publik miljö där vi agerar tillsammans med andra ägare. Så att, men finns det några fördelar? Så stor skillnad tycker jag inte det. Men finns det några fördelar med att vara börsnoterade? Som man tar några av era innehav som ju skulle passa väldigt bra på börsen. Alltså de helägda. Varför äger ni dem och varför lägger ni inte dem på börsen?
Nej, men alltså en fördel att vara börsnoterad, då får man ju gå på och träffa dig och Gabriel. Det är inte säkert. Tjata, liksom. Ja, det är inte säkert man har gjort annars. Liksom. Nej. Fast Latour kan ju vara börsnoterat, men du kan ha, om du tittar på ett innehav, kan du resonera kort om man tänker, passar det här bättre som helakt eller på börsen? Så vi tänker inte riktigt så. Vi tycker mer liksom att så länge vi kan stötta ett bolags utveckling, organisk utveckling, vi kan bidra med liksom kompetens, vi kan också stötta med kapital för förvärv och om vi kan göra det i en helägd miljö, då fortsätter vi gärna att göra det, så att säga. Sen kan det ju finnas ibland när vi känner till för att bolaget är fortfarande fantastiskt fint, men skulle passa bättre i en publikmiljö därför att vi känner att vi själva inte kan ta hela men det är ni öppna för det? Men vi kan, ja, det är vi ju alltid liksom, men det är ju inte så ofta vi har gjort det, eller vi har inte flyttat någonting från en helägda till. Ja, men för det blir inte så mycket liksom rock'n'roll nu. Alltså man tänker liksom för aktieägare så hade det ju varit ganska spännande om någon av Swegon eller Nordlock skulle komma ut på börsen. Ja. Det hade nog tagits emot väldigt väl. Ja, men å andra sidan, de är ju börsnoterade eftersom huvudmoderbolaget är börsnoterat. Latour är ju börsnoterat. Jo, men jag tänker... och vi redovisar ju varje kvartal exakt hur det går för Swegon till exempel. Ja, det gör ni. Men, och sen så ställer ni upp i rapporterna en multipel tabell där man kan se ungefär där ni tycker det borde vara rimligt värderat. Men gissningsvis skulle någon av de här bolagen som vi pratar om nu skulle få en helt annan multipel på börsen. Det skulle man ju kanske kunna tänka sig. Men den värderingen vi gör själva, och den är vi noga med, det skriver vi också i våra rapporter, det är en försiktig modell som är extremt konsekvent. Jag tror vi har gjort så i mer än 10 år, vi har inte ändrat någonting i hur vi gör den värderingen. Man kan ju göra det på olika sätt som Henrik. Och vi ser det ju mer som ett sätt att visa läsaren och den som är intresserad av Latour att så här är ett sätt man kan värdera vår helägda rörelse. Här är en modell du kan använda. Men vi säger ju också till läsaren och den presumtiva investeraren eller nuvarande investeraren naturligtvis att gör också din egen värdering. Så man kontrollen väger man mot värderingen, för man avstår ändå teoretiskt från ett högre värde. Ja, jag skulle inte säga att man avstår så mycket kontrollen, men det ser vi i våra börsbolag att när man är huvudägare i ett börsbolag så har man ju också ganska stark kontroll. Och det är väl liksom viktigt att poängtera, det är väl liksom inte primärt för att vi tycker vi är de bästa, alltid liksom de bästa ägare. Vi tycker vi är bra ägare naturligtvis och väldigt långsiktiga och duktiga på att driva framförallt industriella bolag. Men däremot så vet vi att det är väldigt viktigt för ett företag att ha en tydlig huvudägare. Det är viktigt för ett bolag, det är viktigt för en ledning att känna det, så att inte det blir otydligt. Men det kan inte finnas fördelar. Alltså jag tänker, om vi tar Nordlock nu och så ut på börsen med det, ni behåller 30%. Latours aktiekurs skulle gå upp rejält. Du skulle bli lite hyllad. Latour är liksom, det händer grejer. Men vi ser inte så, vi är mer industribyggare. Vi bygger bolag och vi bygger industrier. Och värdet kommer visa sig alltid förr eller senare. Och Nordlock är ett fantastiskt bolag som har en fantastisk framtid framför sig. Om du är aktieägare, och det är du ju tror jag, faktiskt aktieägare i Latour, så skulle jag nog säga långsiktigt, Henrik, att då skulle du väl äga 100% av Nordlock. Ja, men jag vill ju samtidigt ta lite... Jag vill inte för jag menar, det har ju varit en sorglig historia att vara aktieägare de senaste 5 åren. Nu har jag turen att ha varit aktieägare i 15-20 år. Eller vad det är. Men de senaste 5 åren har ju varit en katastrof. Liksom, eftersom premievärderingen har försvunnit. Ja. Man borde ha sålt där någonstans. Ja. Men det beror på hur man ser på det. Man ska nog se på det långsiktigt, precis som du själv är. Långsiktig aktieägare. Men den liksom underliggande resultatutvecklingen helägd industri och i huvudsak i börsportföljen är ju också väldigt positiv. Ja. Så att det där, jag tror premie kommer och premie går. Och värderingen visar det. Och jag ska inte heller kommentera för mycket vare sig vår premie. Lika lite som jag kommenterade vår premie när den fanns och var väldigt stor. Så ska jag inte heller kommentera den rabatt vi har idag. För att det blir ändå så, Henrik, att kommenterar man för mycket runt premie respektive rabatt, indirekt så kommenterar jag aktiekursen. Man gillar ändå en kurs som går upp förstås. Ja, men lite så. Men jag tänker på, jag var på er årsstämma för ganska många år sedan. Och det var sådär halleluja-stämning, alla var sådär religiösa. Liksom. Nu har ni ju en hel del hårt prövade aktieägare. Och jag vet att det inte liksom är ditt fel eftersom det är en premievärdering som har krympt ihop. Liksom. Men det är ju en annan verklighet du möter.
Nej, men det tar jag liksom självklart på mig att man ska ha sympati för det. Ja. Att det finns aktieägare som har köpt våra aktier under de senaste åren. Ja. Och de känner ju liksom, men det fortsätter inte bara sådär med. Men jag tror också det är viktigt och till alla de som säger att titta på huvudsakerna av våra underliggande bolag och hur de utvecklar sig och det vet ju ni själva, ni är mer experter på det kanske än vad jag är i vissa avseenden. Aktieägaren är ju aktiemarknaden, hur den resonerar, det är inte så alltid så lätt att liksom ha en tydlig framtidssyn på det. 2 följdfrågor på det här. Trenden verkar ju vara den motsatta. Ni har sålt lite aktier i Assa för inte så länge sedan. Och Securitas. Så just nu är det väl snarare så att man viktar mer mot det onoterade och mindre mot det noterade. Är det en korrekt läsning och kommer det att fortsätta? Nej, det kommer inte fortsätta. Då går jag tillbaka till det jag precis sa. Det är viktigt för oss att båda de här investeringsarmarna är stora och har en stor tyngd. För vi gillar den publika miljön, vi gillar också den privata miljön. Och vi ser stora fördelar i båda. Och att vi sålde en liten del av liksom vårt innehav i Assa Abloy och Securitas, det var ju för att vi ser ju under de här, om vi tar en 5-årsperiod eller 6-årsperiod så har vi haft en fantastisk fin värdeutveckling i den helägda industrin. Så att vi ser väldigt fina affärsmöjligheter framöver i den helägda industrirörelsen, både organiskt och via förvärv, och har stor tillförsikt och tilltro till att den ska kunna fortsätta växa i hög takt. Och då tycker vi som ansvarsfulla, långsiktiga ägare som vi är, så måste vi också kunna försörja de här bolagen. Bara för att vi äger ett bolag till 100% ska ju inte liksom minska bolagets möjligheter att växa. Det är men det viktigt. Måste vara svårt val. Jag menar, tänker, du är ordförande i Assa Abloy. Man kan ju tolka det som att du ser större potential i det helägda än i det bolag som du råkar vara ordförande i. Man kan tolka det så, men man kan också tolka det som en portföljallokering, att vi ändrar lite grann. Och just i Assa Abloy-fallet så sålde vi 7% av vårt innehav. Du kan ju också tolka det som att vi har behållit 93%. Så att, jag tycker det är kul att läsa. Assa Abloy har en fantastiskt fin framtid framför sig. Och det säger jag både som ordförande i Assa Abloy, men framförallt som huvudägare i Assa Abloy. Och tycker jag väl att vi behåller 90% av aktierna kanske säger något. Det går bra för Assa. Assa är väl en av de bättre bolagen i noterade portföljen. Assa har en fantastiskt fin utveckling, gör ett riktigt bra jobb. Får man säga Assa? Eller måste man säga Assa Abloy? Man kan säga Assa, men lite ledigt kan man säga Assa, men Assa Abloy heter det. Jag tycker det är roligt att läsa era rapporter och tycker om att läsa just om den onoterade delen lite som konjunkturspanare. Och jag tyckte jag läste rätt så positiva toner i den senaste rapporten. Kan du expandera lite på vad ni ser om ekonomi och omvärld? Nej, och det vet ju ni likväl som jag, och jag tror absoluta majoriteten av ni som tittar på det här programmet vet att det har varit otroligt turbulent omvärld i många år nu. Det började ju med pandemin egentligen och sen blev det direkt krig i Europa. Och bara för att nämna ett par stora saker, och vi kan räkna upp 5 saker till här som har pågått. Jag tror liksom konjunkturen och den lågkonjunkturen som är eller har varit, eller förhoppningsvis vi kanske är på väg ur då. Den har också varit väldigt liksom mångfacetterad och skev. Alltså vissa segment och sektorer har gått ganska starkt. Andra segment och sektorer har gått extremt svagt. Vissa geografier har gått starkt, vissa geografier har gått svagt. Så att jag tror det har varit väldigt svårt genom åren att bara dra stora penseldrag och säga att nu är det hög respektive lågkonjunktur. Man måste liksom gräva ner lite mer i segment. Och då vet ni ju, dels med våra börsbolag men också med våra helägda bolag. Latour har och har alltid haft en ganska stor exponering mot bygg och byggindustrin. Och då tror jag det är viktigt att komma ihåg när man säger liksom byggindustrin, det är en otroligt stor del av en ekonomi i ett land. Det är som, nu kan jag inte de tala exakt, och det beror på hur man definierar det, men det är liksom i Sverige byggindustrin, det är jättemycket som har exponerat mot byggindustrin. Så att det är viktigt att liksom dyka ner i vilken typ av bygg, vilka segment är det. Pratar vi kommersiella fastigheter, privatbostäder, infrastruktur eller så kan man datacenter uppskattas till exempel, det är något som växer. Man ska också titta på segment, är det energibesparing inom bygg, ventilation och luftmiljö, styrning och kontroll av byggnader, det är alla segment som växer ganska kraftigt.
där har vi en fin exponering. Vi har Svegon som är exponerad mot inomhusmiljö. Vi har Bemsiq som är exponerad mot automation och styrning av byggnader. Så att liksom, gör man analysen lite mer djuplodat och inte bara tänker bygg eller bara ta hög- eller lågkonjunktur, så kan man se att vi är ganska fint positionerade i en del segment som har framtiden för sig inom bygg. Har Svegon någon luftkylning i datacenter? Har man en exponering mot datacenterkontroll eller borde man göra mer där? Ja, men det har man till viss del. De har ju kylning mot kommersiella byggnader, så att det finns en viss exponering där. Men det är inte så att vi enkom inriktade på datacenter. Vad tänker du om... Men alla våra bolag har på något sätt en exponering mot datacenter. Bevakning av datacenter eller lås och dörrar till datacenter och så vidare. Så att, det är underbart med datacenter. Det kan lyfta allt. När slipper vi passerkort? När man slipper passerkort? Ja. Det borde väl gå att ha någon ögon eller tumme? Ja, det är inte liksom 100% alltid med tummen eller ögat och så vidare. Och, jag tror en fråga får ofta, man kan ju sköta allt med mobilen och så vidare. Du kommer alltid ha med miljöer där du inte vill ha en mobil. Nej, i säkra miljöer och så vidare. Så passerkort kommer att finnas kvar och att man kan identifiera sig också med ett fysiskt kort. Men om man tittar på den noterade delen av Latours portfölj. Men det som däremot bara får sluta svara på Gabriels fråga där, så att den trenden som vi ser verkligen växer är ju liksom att man vill kunna ha full kontroll i större och känsligare byggnader om vem som har access till vad vid vilken tidpunkt på individnivå. Det är väldigt viktigt. Kan vi inte stanna lite? Du är ändå ordförande för ett säkerhetsbolag i någon bemärkelse, om nu Assa blir väl det i mer och mer i vår digitala miljö. Jag tänker mycket på passerkort. Vi har pratat om ett annat bolag som heter Jobic och poängen att man har en fysisk komponent i en digital värld. Jag undrar om tänker du mycket på den här typen av säkerhetsfrågor i ditt jobb också? Ja, det gör vi ju generellt som investerare i Assabolag, men även som investerare i Securitas. Så tänker de, eller som ägare i Assabolag och Securitas. Så säkerhet är ju liksom en aspekt, ett område som alltid har funnits i Latour sedan begynnelsestider. Och det är väl någonting vi tycker vi har varit och är ganska duktiga på att analysera. Finns det något bolag som ni ångrar att ni inte liksom har köpt in er i? Ja, det är klart det gör alltid på olika sätt. Men kan du inte avslöja Nej, det vet jag inte. Men du kan alltid säga Nvidia eller något sånt där. Ja, men det är ju klart. Och det är väl, det vet jag själv, det är jättelätt att sitta och handla i backspegeln. Om du tror jag menar. Väldigt enkelt. Exakt så. Men om man tittar på den noterade men jag är också väldigt glad i bolag som vi har köpt. Men om man tar den noterade jag har tips. Han kan väl köpa Absolent. Kanske inte svårt, kanske svårt att droppa namn på bolag, men är stora förvärv en bra väg framåt, eller föredrar du mindre onoterade liksom inkrementella? Alltså jag skulle säga det är liksom det är mer jobb att göra många små tilläggsförvärv, ska jag säga, än kanske ett stort då liksom. Men det är betydligt lägre risk. Tilläggsförvärv är väl liksom en av liksom the sweet spots, tycker jag, för då du investerar i en bransch där du redan finns, där du kan allting, du förstår management, du kanske redan har haft kontakt på någon form av de här bolagen som förvärvas. Så att göra många tilläggsförvärv till ett bolag som till exempel i Svegon i år har vi gjort 3 tilläggsförvärv, så att säga. Det är liksom klassisk lågrisk strategi att jobba med förvärv. Men från tid från annan så gör vi ju större bets i Latour också och gör större förvärv, och vi gjorde ju ganska precis när jag började för 7 år sedan så gjorde vi en större investering i Caljan som direkt blev ett affärsområde, och det har ju utvecklats fantastiskt fint, så att det går ju det också, så det är både och. Men det var länge sedan ni köpte på mer av den noterade delen. Det var länge sedan ni köpte in er i något nytt bolag på börsen. På börsen, ja det stämmer. Fast är inte Assa världens bästa förvärvare? Det är lite hovsam fråga, men Assa har väl varit en väldigt framgångsrik förvärvare historiskt? Ja, Assa har varit historiskt och är idag ett fantastiskt duktigt bolag på att driva förvärv, men också att driva organiskt. Det är ju att växa organiskt, du ska ju göra både och helst. Och jag tycker har du liksom, det är väl liksom min signal till våra bolag också, har du ingen tillväxt eller en dålig, liksom till och med negativ organisk utveckling, då är liksom inte förvärv lösningen. Utan du måste liksom
ha ordning och reda hemma och visa att du har en bra maskin och att du är konkurrenskraftig och att du också kan växa organiskt. Och kan man göra det, då är ju förvärv ett fantastiskt bra komplement. Men liksom, förvärv ska inte vara en ersättning till utebliven organisk tillväxt. Det är väl liksom vår grundsyn. Men vad är det som gör att ni dissar konsumenten? Det är väl liksom, det är jätteintressant för konsumentbolag och det går att göra mycket där, men vi vill investera i sånt vi förstår och vi tycker vi är duktiga på business to business. Och vi gillar ju bolag som äger sin produkt, äger sin IP och har kontroll över det. Och då blir vi vid den lästen. Och då kan man ju säga, men skulle det inte gå mer mot konsumentsidan så har ni liksom en bredare marknad. Om du tittar på hela världens business-to-business-bolag så har vi fortfarande bara någon promille av den marknaden. Så finns ni är inte klara där? Nej, det finns hur mycket som helst att göra. Och då tycker jag, då fortsätter vi att jobba liksom på den. Men jag tror att det också har att göra med att man liksom i Latours DNA finns en skepsis mot konsumenten. Att man liksom, det är svårt att liksom förstå den här vobbliga, volatila konsumenten. Alltså det ska jag väl inte säga. Det går ju att förstå en konsument och det finns många sätt att jobba med det på. Och jag har jobbat en del med mer konsumentorienterade produkter. Jag hade en lång karriär på Electrolux en gång i tiden. Så det går framförallt och det går absolut att göra bra affärer på konsumentsidan också. Jag vill mer säga att vi är mer specialister på industriella bolag i business to business. Det är det vi kan och det är det vi jobbar med. Och jag tror det är viktigt, och det tror jag du vet Henrik som har följt Latour länge och det har du också gjort, Gabriel, att vi är ett investmentbolag, men jag tror också man ska också tänka på Latour, vi är ett industriellt bolag. Och vi pratar om att vi har de här 7 helägda bolagen. Du ska också kunna säga att men det är 7 divisioner i ett industriellt liksom, verkstadsbolag. Och vi är liksom i bolagsbyggarbranschen. Vi älskar att bygga fina bolag. Och vi är liksom inte bara någon förvärvsmaskin som köper ihop var som helst, utan vi bygger logiska bolag och bolagsstrukturer. Men är det inte lite tilltalande? Det är det vi tycker är riktigt roligt. Du tycker den här liksom långsiktiga strategin. Men om du tänker på de här förvärvsbolagen, jag menar, det skulle ju vara kul ifall ni fick samma multiplar som Lifco och sådär. Då skulle alla aktieägare bli jätteglada. Ja. På kort sikt. På kort sikt, ja. Precis. Men det viktigaste för oss det här, jag vill ha lite uppställ. Ja, precis. Jag förstår. Du försöker locka fram det här. Nej, men jag tänker på liksom, det måste ju ändå vara lockande att göra något som marknaden verkligen tilltalas av på kort sikt också. Eller jag förstår att jag är alldeles för kortsiktig. Men om liksom... Hur mycket tänker man på sånt? När man är vd för ett investmentbolag, om man själv din fråga. Ja. Nej, men alltså, det är som, och det vet ni, vi har ju en huvudägare i Latour. Men jag är ju naturligtvis liksom vd och ansvarig för alla våra ägare. Och jag kan ju förstå att det finns en del som är mer kortsiktiga i den investering som har investerat i Latour. Men jag försöker också vara tydlig att du ska liksom investera i Latour om du tror på det här att bygga jättefina bolag över tid. Men elaka onda människor på Rish, där Gabbe hänger hela tiden. Alltså, är det jag gick förbi där för en stund sedan. Jag var på väg till Nybogrillen för att köpa en korv och då såg jag dig på Rish. Men det var fan. Är det så du äter på Nybogrillen? Ja, han äter på Rish. Jag förstår. Men om elaka människor där, elaka tungor, säger att men jag tror inte Latour lägger ner så mycket tid på den noterade delen. Det tycker jag var elakt sagt. För att vi lägger ner mycket tid på den noterade delen. Okay. Och vi är ju, om du tittar i alla de 10 noterade bolagen så ser du att Latours ledning är djupt involverad i styrelserna i de bolagen. Och vi finns där och vi lägger mycket tid på det. Och jag lägger all den tid som behövs för Assa Abloy. Och du var inne på det, Gabriel, med Assa Abloy är som ett av världens finaste bolag och dominerande i sin bransch och har en fantastiskt fin vinstutveckling med lite lägre värdering än vad de har haft tidigare så att säga. Jag är också ordförande i Tomra och lägger ner all den tid som behövs där. Jag var till alldeles nyligen också ordförande i Alimak som också har en fantastiskt fin utveckling. Det är verkligen ett exponerat bolag som ändå har klarat sig fantastiskt fint under den här tiden. Vad är det man säger? Att de gör vertikala lösningar eller något sånt? Ja, helt korrekt. Det är hissar. Får jag fråga, hur många jobbar på Latour och kan du berätta lite om hur ni jobbar? Ni bryr er om de noterade bolagen säger du, men ge mig en känsla för en dag på jobbet för
Nej, men vi jobbar väldigt aktivt med noterade bolag. Men vi gör det som aktiva deltagare i styrelserna i bolaget. Det är liksom, och det är ju hela Latours grundmodell. Vi vill attrahera de bästa vd:arna, de bästa ledningsgrupperna. Och de bästa ledningarna och vd:arna, de vill inte heller ha någon som sitter varje måndag och tittar över axeln. Utan det är nästan liksom bara rekrytering. Du får bra folk som jobbar självständigt. Och det där är väl lite, det ska vi säga, det är väl liksom någonstans Latours hemliga formel. Alltså hur är en väldigt engagerad, aktiv huvudägare, men samtidigt känner vd:n, det här är mitt bolag, jag driver det här, jag har stor möjlighet att påverka, och att få ihop det blir väldigt bra. Men vill inte den ambitiösa vd:n bli börsbolags-vd? Det är inte alla. Väldigt många ambitiösa vd:ar vill lyckas med sitt bolag och utvecklas med sitt team. Jag tror många vill slippa vara börsbolags-vd. Du har ju ändå en utsatthet. Det skulle jag nog också. Jag håller nog med Gabriel. De två senaste på Nordlock finns ju på börsen nu. Alltså, vi har Lindab och Fredrik Möller på Inwido. Stämmer. Man är väl ganska anonym som investmentbolags-vd ändå, men är det värt... Alltså jag menar för de helägda bolagen? Jag tänker att vd:arna för investmentbolag, man är mer i frontlinjen om du driver ett rörelsedrivande bolag, och att du kanske måste utstå med kritik, du säger upp folk, att det finns en hotbild också som man kan ta på allvar. Det är ju inte helt oproblematiskt att vara offentlig. Så är det ju också. Men det gäller ju, men jag tror till exempel när vi rapporterar våra kvartalsresultat så är börsportföljen känd. Börsbolagen har ju rapporterat, det är genomlyst, och det som är nytt när vi rapporterar, det är den helägda industrirörelsen. Är ni 550 eller 500 på Latours kontor? Vi är 17. Tror du de var 500? Nej, det tror jag inte. Men det är väldigt, investmentbolagen är olika stora. Och jag frågar för att jag tycker det är spännande att förstå hur man jobbar. Jag tycker också det du beskrev nyss. Det här med att behålla rätt chefer som nyckelarbetsuppgift. Det låter ju väldigt enkelt, och jag antar att lönen är ett instrument. Men kan du ge mig lite mer färg på det hantverket? Det är en väldigt abstrakt fråga. Det är en väldigt abstrakt fråga, men väldigt viktig fråga. För det är liksom hela framgångsreceptet. Det är att rekrytera och attrahera de bästa människorna. Och sen att de också känner att de utvecklas i den här miljön. Och där tycker jag vi är fantastiska. Vi har ju 17 bolag och vi har otroligt många duktiga chefer. Och ibland i det bolaget, ett av de här 17 där han eller hon jobbar, så kanske nästa utmaningssteg inte finns i det bolaget. Och där har vi blivit betydligt bättre då att skapa nästa utmaning i ett annat bolag som vi äger och flytta emellan. Och det är väldigt roligt att se. Kan man göra det själv? Jag antar att man jobbar med executive search-firmor och konsulter också. Kan du ge mig en liten känsla för vilka man bollar med? Nej, alltså vi gör ju både och, men vi gör väldigt mycket själva. Vi har väldigt mycket kontakter ute hela tiden. Men vi jobbar också till viss del med executive search. Men vi har väldigt mycket en egen uppfattning som vi jobbar med. Så att det. Men kan man beskriva Latours utveckling under de här 30 åren eller vad det är? Att man liksom, det var ju mer finansiellt aktivt bolag i början. Ja, men det köptes och såldes och hitan och ditan. Alltså det var ju mer av en aktivist. Och nu ser jag det som ett mycket mer konservativt bolag. Nej, så jag tror inte det. Jag menar det. Grunden är ju till exempel Securitas är en av grundbultarna till Latour, finns ju kvar. Assa delades ut från Securitas, finns ju kvar. Jag skulle nog säga, det kanske är lite en feltolkning, en missuppfattning. Jag skulle säga vi är industrialister och bolagsbyggare hela tiden. Ja, liksom vi är inte så mycket bara för att köpa och sälja hela tiden, utan vi säljer ett bolag och det gör vi inte lika ofta som vi köper bolag som det. Men vi säljer ju bolag ibland när vi tycker att den marknaden, det segmentet har inte framtiden på sig. Men mognar det nu? Ja, okej. Vi sålde en del distributionsbolag inom Svegon här under våren till exempel. Vi gjorde ett par mindre avryckningar i Latour. Men på totalen är det nästan noll. Ja, men vi gör det också. Men vi är också väldigt aktiva. Vi gör ju mycket förvärv. Så att, men våra börsbolag gör mycket förvärv. Och vi är förvärv i den helägda rörelsen. Är det inte dags att köpa upp hela Fagerhult nu? Ja, vi är absolut största ägare. Vi ligger knappt under hälften i ägande i Fagerhult. Så vi är jättenöjda med det ägandet och vi har kvar det ägandet. Och Fagerhult är under liksom en lite svår period. Fagerhult är verkligen byggexponerat som vi pratade om innan. Och
Fagerhult har en kanonstyrelse och en jättebra ledning och vi är ju långsiktiga och enträgna och jag är helt övertygad om att Fagerhult kommer ta sig. Men det måste kännas svårt för dig som har varit en otroligt framgångsrik vd på Fagerhult. Att nu se aktiekursen slaktas. Och jag vet att de har drabbats av massor med elände. Covid var ju inte så himla kul för dem till exempel. Och sen lågkonjunktur på det. Liksom. Ja. Nej, men man ska ju sympati för det är aldrig roligt med om man är vd eller ägare att när aktiekursen låg. Men jag tror återigen, du måste titta på hur utvecklas bolaget och hur finns möjligheter framåt. Så jag är inte så orolig. Hur mycket är konjunkturvändning och vänta? Hur mycket tycker du man ska gå in och ändra saker i sånt här läge? Finns det en fara att man ändrar för mycket när man egentligen bara borde vänta? Ja, ibland är det en fara att man ändrar för mycket bara för att man känner att man bara måste göra någonting. Jag tror det är väldigt viktigt att man är cool-headed och gör det som verkligen behöver göras med viktigt och försöka och också förstå vad det är marknad och vad det är annat. Så man ska man ska stay your course och hålla sin riktning. I Finansmagasinet, vårt veckomagasin, så är det en intervju med Lars-Johan Jarnheimer som du säkert känner, åtminstone känner till. Då säger han att, apropå skillnaden mellan börsbolag och icke-noterade, skillnaden är att utanför börsen ljuger människor och hittar på skrupelfritt. Då har jag lärt mig den hårda vägen. I en noterad miljö är ramarna trygga och tydliga, men när jag privat har börjat titta och investera utanför börsen är det så tydligt med dessa lögner. Och då tänker jag menar inte att ni ljuger ihop någon story om de helägda bolagen, men att det kan finnas en fin press för ett bolag att vara på börsen. Alltså det finns massor med skit också antar jag med regleringar och så. Men kan det finnas en nyttig press? Ja, det finns en poäng i det. Jag tror man skulle kunna tänka sig så här att jag tror om du är en vd och en ledning då för ett bolag och så känner du att du har en väldigt långsiktig och stark huvudägare som jag vet att ledningar i de bolagen där vi är känner, då känner du nog att du kan ta långsiktiga beslut och att det är viktigt det långsiktiga resultatet och så vidare. Men det är kombinerat med att det blir lite kvartalshets men som inte får ta över den långsiktiga bilden kan också vara bra liksom. Så att, men jag tycker också i vårt fall i vår helägda miljö, men vi publicerar ju siffrorna varje kvartal. Vi är tydliga med det. Så att det är väl, men i huvudsak är det viktigaste för oss att vara långsiktiga, göra rätt industriella beslut. Men det har en poäng i att lite så här positiv kvartalspress är väl alltid bra. Det kan vara en fara, det är liksom baksidan på myntet när man säger att man är långsiktig, att man kan falla in i en rytm och säga, men vi har ju så gott om tid på oss. Ja, exakt. Och men det är ett långsiktig och långsiktighet betyder ju faktiskt inte att man inte är väldigt aktiv och jobbar aktivt hela tiden. Så att, men nu handlas, jag vet inte vad börskursen är idag, men säg 194, 95 eller någonting. Och det är ett substansvärde på 203 eller 204 när ni släppte rapporten. Och sen har vi de här konservativa värderingarna enligt dig och enligt mig. Man skulle definitivt kunna argumentera för ett annat värde. Jag vet att du inte vill kommentera substansrabatten. Men navet borde ju då rimligen vara ganska långt över 204. Jag vill ju inte kommentera substansrabatten. Men det, återigen, som jag sa då, lite mer seriöst svar. Och det är ju det du gör, Henrik. Det är ju det jag hör att du gör. Du ska göra din egen analys av vår industri, så vad du tycker den är värd. Och tycker du den är värd en helt högre summa, då sätter jag mitt eget nav så att säga. Ja, tyvärr gör inte börsen det. Nej, så det, och då har du ju en möjlighet att få exponering mot våra helägda börsbolag genom att köpa Latour-aktien. Våra börsbolag, det behöver inte förklara för er, det vet ni ju, men de kan vi köpa själva. Ja, det är bara, den kan ni köpa upp själva. Här har du någonstans 40% av vårt substansvärde som du inte får exponering på om du inte köper Latour-aktien. Och det var ju det som marknaden tidigare tyckte, att då ska det finnas en rejäl premievärdering. Och det går väl i cykler det där såklart. Ja, det är klart det är så. Jag kommer ihåg, det var inte så länge sedan man tjatade hela tiden om att Investor hade så mycket rabatt. Det var 30% ett tag. Och nu är det väl en mini-premie på Investor. Precis. Jag har en tråkig teknisk fråga och en kulturfråga. Den tråkiga är, när tycker du att man
bestämmer i ett bolag? Hur mycket vill du äga för att känna att ni är den kontrollerande ägaren? Räcker det med 30% eller vad det ungefär går? Det beror ju lite på hur aktieägarlistan ser ut i övrigt. Då. Men normalt sett skulle jag säga att det är någonstans 25-30%. Och den svåra abstrakta frågan, hur ser du till att Latour behåller en entreprenöriell anda och inte blir ett trött tjänstemannavälde i andra generationen när entreprenören är borta? Det är jättebra och relevant fråga, Gabriel. Tack. Faktiskt den bästa frågan hittills. Du säger alltid det till honom. Ja, det finns ett skäl till det. Det är vänsterblad. Jag lägger väldigt mycket av min tid på just den frågan. Att vi ska vara ett entreprenöriellt, snabbfotat, entreprenöriellt drivet bolag. Trots att vi växer också i storlek. Och det är inte en utmaning på det sättet att det inte går, men det går absolut att göra. Men vår helägda industrigörelse närmar sig ju 30 miljarder i omsättning med en fin lönsamhet, så det är ingen liten maskin i sig. Va? Och det där finns ju i alla organisationer. När organisationer växer så ska det pratas processer och byråkrati och det andra saker. Och då, den bästa liknelsen jag har, du har en jättefin rabatt och dina vackra träd och blommor växer, men det växer alltid en massa ogräs, och ogräset är byråkrati och liksom tjänstemannavälde och så vidare. Och då måste man vara en bra trädgårdsmästare med hårda nypor som plockar det ogräset hela tiden. Så att det är liksom någonting man aktivt behöver jobba med. Så byråkrati och processer, det är ogräset? Det är ogräset, tycker jag. Sen är det klart att ett större bolag behöver ett visst mått av processer, en viss mått av stab och ledning och så vidare. Det behöver det, men det får aldrig ta överhanden om att prata kunder, produktutveckling, affärer och business. Det är nummer 1. Och skulle du gå på ett styrelsemöte där Latour är huvudägare i bolag, eller vi kan ta ett styrelsemöte där jag själv är ordförande i styrelsen, vi pratar så lite tid som möjligt om processer och regelverk och så lägger vi absoluta majoriteten, långt över 90% av tiden, på att prata om våra affär, våra kunder och hur vi utvecklar våra affär. Det är receptet till att hålla kvar entreprenörskapet. Du skulle inte passa i en bankstyrelse? Jag tror inte det. Jag har inte provat. Inte vi heller. Var det roligast att vara vd eller ordförande? Jag har ju provat på både och i min nuvarande roll, så är jag ju både och, men jag har ju varit operativ vd som du vet, och båda jobben är jätteroliga och jätteintressanta. Men när man säger det så ska man också tro att det är inte samma jobb. Det är 2 helt olika typer av jobb. Och att vara ordförande handlar ju väldigt mycket om att hålla ihop ett lagarbete i en styrelse. Du är den primära coachen till vdn. Och då, om man tycker att en av de roligaste sakerna som finns är att se hur att få en vd att lyckas och leverera och vara där. Om man går igång på det, då blir man en bra ordförande. Och jag tycker liksom också väldigt bra fråga. Tack, klart det är så bra. Alltså, och då är min bästa liknelse där, det är om du går på teaterscenen. En vd är liksom en av huvudrollsinnehavare på pjäsen. Har ljuset på sig och får mycket uppmärksamhet och så vidare. Men ordförande tycker jag ska vara mer den som sköter ljussättningen. Och se till att ljuset in i lampan. Ja, exakt, och se till att ljuset faller rätt på vdn och de övriga. Ett problem är ju att en del, nu betraktar jag ju dig lite mer som ordförande än som vd, även om du är vd i Latour förstås. Ja, men det är en annan typ av vd-roll. Men en del är inte så bra på att hålla sig i ordföranderollen. De är vd, sen kommer någon annan och blir vd och sen slutar det med att man går tillbaka och får sparken. Jag brukar säga att det är oroväckande när en gammal vd blir ordförande i ett bolag. Tycker du det också? Det tycker jag absolut. Vi tycker inte att en ordförande ska bli vd i samma bolag. Tvärtom? Tvärtom, absolut inte. Så BRF ska lyssna? Ja, de får dra sina egna system. Jag kan bara prata om oss. Att vi tycker inte en vd ska bli ordförande efteråt. Och det finns flera skäl till det. Det handlar ju inte om att man inte tycker en gamla vd då som skulle vara ny ordförande är dålig på något sätt. Det är inte det handlar om. Jag tror vad det i huvudsak handlar om att du kommer ju en ny vd.
Och då ska liksom de första 2 åren ska ordförande kunna mer om detaljerna än bolaget än vd. Inte alltid bra. Nummer 2, jag tycker hur bra ett bolag än går så är vdns huvuduppgift är att fortsätta förbättra bolaget. Och då när man lägger förbättringsförslag i sin styrelse, då blir det automatiskt lite indirekt kritik på historien. Och så blir det känsligt. Och då blir det känsligt. Och jag tror till och med det kan vara så att vdn undviker att lägga vissa förslag därför att den tidigare vdn sitter där som ordförande som då de facto blir hans eller hennes chef då, på det sättet som ordförande för styrelsen. Så att vår erfarenhet är att det där blir normalt sett ingen bra dynamik. Liksom. Och har man en super-vd som av olika skäl mer går in i ordföranderollen, ja men absolut, det funkar jättebra. Men då kan vi göra det i något av våra andra bolag då. Så gör ju amerikanerna. I USA är det ju ofta vd och ordförande samma person, vilket jag själv tycker låter kladdigt, men jag har svenska glasögon. Ja, vi har ju en annan bolagsstyrningsmodell i Sverige. Jag gillar i vår bolag lite segregation of duties på det sättet. Så. Vilka folk är det jobbigast att göra affärer med? Vilka människor är jobbigast? Du menar generellt typer av människor? Eller nationaliteter. Danskar vill du höra, det är det du fiskar efter. Jag ställer inte så ledande frågor som du. Förlåt. Exakt. Nej, men det är väl liksom, jag vill inte dra ner ett land under en kam liksom och så vidare. För det danskar kan vara svåra att förhandla med och så vidare. Men det finns danskar som funkar jättebra med också. Men generellt sett kan det vara så att danskarna är väldigt duktiga förhandlare. Så att man måste vara noga med det. Det gäller även holländarna och det är väl liksom min egen teori. Det är ju 2 länder som har vuxit och byggt sin rikedom på handel just. Och då ska man tänka på det. Och sen tror jag liksom, tyskar är korrekta och det är bra om man väl är överens så gäller det, generellt sett så gäller ju det. Fransmännen, nu är du mycket i Frankrike, Henrik, så du vet ju hur de fungerar. Ja, men du är gift med en fransyska. Ja, det är så är det också va. Och de men det går att göra fantastiskt fina affärer i Frankrike också. Men däremot vad det handlar om, man måste förstå kulturellt att länder är olika och människor är olika. Du, apropå din Nej, vänta, du ska. Okay. Jag pratade med vår gemensamma vän till oss alla 3, Fredrik Möller på Inwido, som ju tidigare var vd på Nordlock. Korrekt. Och frågade lite om dig, för jag hade honom på tråden i ett annat sammanhang. Och han hade ju naturligtvis väldigt vänliga ord att säga om dig. Men sa han också att, du vet att hans hustru har sagt att hans franska är som en lastbilschaffis. Är det så? Ja. Stämmer det? Nej, men jag tycker ju att alltså, man kan ju på ett sätt säga att fin franska är den som det fina folket pratar liksom. Eller så kan man ju säga att bra franska är den som de flesta pratar i Frankrike. Så det är väl lite så också. Så att jag kan väl göra lite både och då, så att jag vill. Och det kanske kan vara att jag vill tycker det är lite kul att reta henne också. Då kan man köra med den franskan. Han talar latin med de lärde och böndernas vis hur det var. Och bakgrunden till Danmarks frågan är att Henrik i vår förra podd har spekulerat att man ska anställa danska vd i bolag, för då kommer de att lura skjortan av alla andra om man får fortsätta i den. Eller vara duktiga förhandlare. Vi hade diskussion om Scandic och de har en dansk vd, och då är det bättre att ha en dansk vd än en dansk kund kanske. Kan vi inte byta? Ja, kanske. Vi har pratat om en del bolag i sfären och mycket är byggrelaterat, så att Sweco har haft ett tufft på börsen kan vi knyta till bygg delvis, antar jag. Men Tomra har jag lite svårare att förstå. Det var allas älskling. Vet du vad Tomra står för? Nej. Tomburkar, returautomat. Har jag lärt mig. Tomflaskor och returautomater. Men det har gått väldigt dåligt. Jag tycker liksom att det är en produkt som fortfarande är relevant. Vi behöver källsortera mer. Det finns massa häftiga robotar som kan sortera allt möjligt. Kan du ge mig en känsla för det bolaget? Tomra har en fantastisk framtid för sig, och vad som har hänt är att Tomra är ju 3 divisioner. Food, recycling och reverse vending, alltså pant, hela pantmarknaden. Ungefär halva verksamheten är ju pantmaskinerna. Och det är ganska cykliskt, inte cykliskt, konjunkturcykliskt, det är mer cykliskt för det har väldigt mycket att göra med när de stora länderna i Europa rullar ut sina pantsystem, och
Nu såg du ju Tomras Q2-resultat var ju väldigt starkt. Ett av de starkaste kvartalen faktiskt. Riktig raketrapport. Någonsitt faktiskt. Så att jag håller inte riktigt med om att Tomra går dåligt. Jag tänker på börsen. Men det var återigen det här med aktiekurs och hur bolaget går. Och det har att göra med att nu rullar Polen ut hela sitt pantsystem och nästa år kommer England och Storbritannien och så vidare. Ändå ska väl Frankrike också ut med det? Någon dag så tror jag Frankrike måste, men inte vad vi har sett än. Spanien har beslutat sig och Portugal rullar ut nu också och så vidare. Men Frankrike kommer nog komma dit förr eller senare. Och sen har du en food-division som gick dåligt några år men som vi har fått bra ordning på nu och går bra. Det skulle jag säga, det var mer faktiskt självförvållat och nu har vi bytt ledning där och fått bra ordning på det. Sen har du en stor division som är ganska lönsam som heter Recycle, de som sorterar material och maskiner och plaster. Och där har ju konjunkturen gått ner så här. Och där är en tuff sättning och där har vi anpassat kostnaderna nu. Men det kommer också komma tillbaka och det kan man se historiskt att det är stor cyklikalitet i det. Jag har en kulturell spaning. Svenskar älskar att källsortera och snart kommer vi inte behöva göra det för Tomras robotar kan fixa allt. Ja, det ligger något åt oss. Men det är en bra fråga. En banal fråga. För 7 år sedan kanske, jag tror det var ganska ny som vd som mejlade dig och frågade om namnet Latour hade att göra med det goda vinet Latour, vinhuset. Jag vill minnas det som att du sa nej. Nej. Det i huvudsak att göra med våra huvudägares holdingbolag heter Vasastornet. Och det har att göra med huvudägarnas gård Rydboholm där Vasatornet står. Och då är det framförallt en koppling till det namnet Vasatornet. Och Latour tornet, på franska översatt är ju tornet i bestämd form. Ja, just det. Ja. Dricker ni mycket Latourvin på konferenser och annat? Det kan jag inte säga att vi gör. Nej. Vi håller våra kostnader. Ja, men det tackar vi för. Men finns det något bolag, Gabby, jag brukar prata om det, att vi vill gärna äga bolag som inte skulle kollapsa om Gabby och jag skulle komma in som vd. Alltså en dålig vd. Ja, alltså en katastrof-vd. Vad menar du det? Ja, men jag tror vi skulle ju ganska snabbt sabba Nybogilan. För de behöver ledning, tror jag. Alltså han som är ägare där, han gör det bra, liksom, tror jag. Men finns det liksom, hur ser du på detta sätt att se på saker och ting? Nej, men du menar att man ska bygga en typ av organisation som liksom är helt oberoende vem man sätter som vd till? Ja, det fortsätter växa 10% om året, även med Henrik Mittelman som vd. Ja, då är det toppenbolag. Jag kan säga, om det var möjligt, då skulle alla bolag ha den organisationsmodellen. Nej, men du förstår vad jag menar. Jag tror vd, men inte bara vdn, styrelsen och ledningen. Det är ett lag som är väldigt viktigt och vi pratade lite grann om det innan vi började programmet. Jag tror vdn är extremt viktig för ett bolag. Ledningen är extremt viktig, men det kanske viktigaste aspekt för ledningen är att rekrytera bra och attrahera bra människor till bolaget och i ledningen och skapa vision och att man vill jobba för den här personen. Men sen en annan person som jag vill gärna slå för, det är CFO. Alltså CFO tycker jag har en särställning och är väldigt viktigt i bolag och någon gång ska jag försöka göra den analysen lite mer akademisk, men min hypotes är att kunde du på en axel mäta hur bra relationen är mellan vd och CFO och så kan du ha EBIT-utveckling på den andra axeln, så tror jag det skulle plotta och faktiskt hänga ihop. Sen vet jag inte exakt hur man skulle göra den där studien för att få ihop den, men det är kanske någon ekonomistudent på Handels eller någonstans där ute som skulle vilja ta an sig den uppmaningen, och är det någon som vill det, så hör av till mig så ska jag kunna vara lite uppdragsgivare på den. Inte bara finanschefen utan samspelet vd-finanschef. Samspelet framförallt. Vi har faktiskt väldigt många lite yngre lyssnare och tittare så att jag tror att det kan finnas hopp. Ja, så det vore jätteintressant. Men det är min hypotes, det är min erfarenhetsbaserade liksom, slutsats. Men det skulle vara kul att få den lite mer faktamässigt belagd. Jag har en otrevlig fråga kvar. Varför äger du inte fler aktier i Latour själv? Du som tjänar så bra. Ja, alltså jag äger ganska mycket aktier, vill jag nog säga, och jag äger framförallt väldigt mycket optioner också i Latour som jag har investerat i, så att jag har en stor privatekonomisk exponering mot Latour. Resonera kring vikten av att ha den så kallade pilotskolan. Är det någonting du tittar på också med andra chefer i sfären och
Ja, det tycker jag. Jag tycker det är viktigt att en vd har, som man säger, skin in the game och att man är investerad i sin aktie. Så att, jag håller inte riktigt med om det. Jag har en stor del av min ekonomi investerad i både aktier men framförallt också i optioner. Hur gör du annars med din privatekonomi? Är man lite som bagarens barn, menar att man borde vara bättre på det? Nej, jag bara undrar. Vad placerar du mer pengar i? Förutom naturaktier? Nej, men jag placerar generellt på börsen. Men också lite trygghet och lite grann fastigheter och så vidare. Så jag försöker väl ha, det är väl lite tråkigt svagare, flera ägg i olika korgar. Ja. Så att, jag är glad att jag fick in en dålig och felinformerad fråga i alla fall, för att väga upp för allt beröm jag fått. Jag håller verkligen inte med om att han inte skulle ha skin in the game. Du har ju extremt mycket optioner. Ja, och mycket aktier. Så att, jag beklagar. Nu är du tillbaka. Du fick 3 beröm och sen så nu föll du. Ja, exakt. Du kan inte bara få. Är det viktigt att göra misstag? Nej, det är inte viktigt att göra misstag, men det är extremt, alla gör misstag. Men det är extremt viktigt att lära sig av sina misstag. Och, där är ju en del av vår ledarskaps filosofi, Latour, det är att man gör misstag ibland. Vd gör misstag, ledningsgrupper gör misstag. Och då tycker vi transparens är för oss extremt viktigt i relationen mellan oss och våra vd:ar. Att det är okej att göra misstag. Men då ska man berätta om hela problemet med en gång. 100% av problemet. Och gör man det och visar också lite ödmjukhet och att man har lärt sig någonting av det, då kommer man få ett superstöd utav oss. Är du van vid att man försöker dölja grejer? Nej, det är jag inte. Jag tycker vi har en bra transparent kultur i Latour och våra bolag. Liksom. Och vi är nog ganska duktiga på att lukta när inte liksom hela sanningen ligger på bordet. Så. Tycker du att det var ett misstag att ställa upp på den här intervjun? Det tycker jag inte. Jag tycker vi har haft det ganska trevligt. Trevligt. En del bra frågor. Ja. Men vi brukar den här podden prata lite om det här med att man som investerare gärna vill ta rygg på riktigt bra vd:ar. Och vi har identifierat några som vi tror mycket på. Och vi har nämnt i podden tidigare Fredrik Möller, men han stupar ibland lite på att han är för trevlig. Men han är med där. Lundstedt i Volvo får väl vara med där i gänget. Jag tror din vd på Alimak också är med där. Och sen har vi de här stjärnorna, liksom Rosengren, Auran, sådär. Vilka vill du lägga till i den listan? Alltså, jag håller med Olle Jödahl på Alimak, en fantastiskt duktig vd som jag har jobbat med i många år. Och alla övriga ska jag inte kommentera, men våra vd:ar vill jag kommentera så. Nej, men det finns så många att lägga till. Jag vill inte liksom sätta en person på pedestalen så. Och jag skulle nog inte bara investera bakom liksom en duktig vd och duktig karriär. Men det är mer en helhet man ska titta på. Det vet ju du också, Henrik. Men, fast jag tänker men lite grann ska man titta på det. Ja, men om man har lyckats 2-3 gånger med olika bolag som vd och man befinner sig lite i samma bransch. Man hoppar inte från B2B till konsument liksom. Då är det rätt hyggligt god sannolikhet att den personen kommer lyckas på nästa ställe. Ja, absolut så. Och där måste det finnas några stjärnor. Men det är lite, vi tittar ju också på det och lite grann hur vi också investerar. Har du en pool av, har du en anteckning i din mobil där du har liksom potentiella människor som du är utanför sfären? Det har vi hela tiden, absolut så. Som du håller koll på? Ja, det har vi. Hur stor procentandel av den poolen har säljbakgrund huvudsakligen? Ganska stor del av den poolen har liksom marknad, sälj, kommersiell bakgrund. Ja. Men det finns jätteduktiga ingenjörer och hela spektrumet också. Vi brukar som en del av denna podd, ibland så har vi en hund. Intressant. Du har ett porträtt på doggen där. Aktiedoggen kallar vi den. Ja. Som väljer aktier åt oss. Du vet, det finns ju pretentiösa poddar och pretentiösa människor som tror sig kunna det där med aktier och köp och sälj och det och det. Men istället har vi då en hund som väljer köp eller behåll av olika aktier. Okay. Och så kan vi se och vad hunden kommer fram till. Ja, men vi ska få se det alldeles strax. Men vi har
sen om några år så tänker jag att vi kan utvärdera det tillsammans med din utvärdering om kopplingen mellan CFO och vd. Ja. Om hunden har lyckats bättre än snittförvaltaren. Ja. Och så här analyserade aktiedoggen Latour. Då har vi alltså aktiedoggen som letar, analyserar läget, funderar lite på... De är ganska matdrivna. Det är en matintresserad hund. Aktiedoggen har ett visst kulinariskt intresse och springer runt här på Nasdaq är det till och med. Är det så? Ja. Nasdaqs gamla lokaler. Och nu kommer nog den stora balansräkningsanalysen. Det är faktiskt vår. Och nu får vi se, köp eller avvakta, köp eller... Det blev avvakta på Latour-aktien. Aj. Jag älskar ju hundar, men det där var ju lite jobbigt. Det där var ju beklagligt. Men han tittar för mycket på substansvärdering, inte på underliggande utveckling i rörelsen. Han borde vara lite mer bullish för hela multiplarna på de helägda delarna. Inte gå på liksom Johans konservativa navberäkningar. Jag är väldigt glad att vi har fått ett nytt nyckeltal. Vi ska mäta CFO och vd-relationer. Och jag är väldigt glad att du kom hit. Stort tack. Efter 2 års tjatande från din sida. Från min sida. Så är vi mycket tacksamma för det. Och tack till er som har tittat och lyssnat. Ordinarie Börssurre är ju alltid tillbaka på fredagar. Så är det. Tack allihopa. Tack Gabriel. Tack Henrik. Tack så mycket. Tack för att du kom. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.